erkännande av Seifo avslutad. Kammaren övergår till att debattera svaret från miljö- och klimatminister Isabella Lövin, Miljöpartiet, på interpellation nummer 108 av Jens Holm, Vänsterpartiet, om ökade utsläpp från vägtrafiken och samtidigt interpellation nummer 120 av Jessica Rosenkrantz, Moderaterna, om utsläppen från trafiken. Ordet går först till miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Varsågod. Tack, herr talman. Jens Holm har frågat mig vilka nya åtgärder regeringen avser att vidta för att nå klimatmålet och minskade utsläpp från inrikestransporter med minst 70% till 2030. Och Jessica Rosenkrantz har frågat mig vilka ytterligare åtgärder som regeringen ämnar vidta för att nå våra uppställda mål och de facto sänka utsläppen från transportsektorn. Eftersom frågorna är likartade och båda har sin bakgrund i Trafikverkets årliga rapport om vägtrafikens utsläpp så besvarar jag dem samlat. Transporter står för en tredjedel av Sveriges samlade utsläpp, klimatutsläpp. Den absoluta merparten av dessa utsläpp kommer från vägtrafiken. Att vägtrafikens utsläpp måste minska kraftigt och fort är ingen nyhet. Och Trafikverkets rapport pekar på ett tydligt åtgärdsbehov. I Klimatpolitiska rådets rapport identifieras transportsektorn som ett kritiskt område. Rådet pekar på att kraftfulla åtgärder behövs. Naturvårdsverkets underlag till regeringens kommande klimatpolitiska handlingsplan pekar också på det gap som finns mellan dagens beslutade styrmedel och klimatmålet för transportsektorn. Regeringen ska noga överväga rådets rekommendationer på transportområdet och myndigheternas analyser som blir viktiga underlag för regeringens fortsatta arbete. Herr talman, regeringen genomförde den förra mandatperioden flera åtgärder riktade mot vägtrafikens utsläpp. Reduktionsplikten eller bränslebytet för bensin och diesel och bonus-malus-systemet för lätta fordon ger dem för första gången på lång tid tydliga, stabila regler för både bränsle och fordon. Dessa styrmedel trädde i kraft förra sommaren. De är således i en startfas och ska bidra till minskade utsläpp från vägtrafiken. Dessa styrmedel har en startsträcka, men de kommer leda till minskade växthusgasutsläpp. Fordon som tas i bruk idag har en livslängd som sträcker sig bortom 2030. Och det behövs en större andel fordon på vägarna som har låga eller inga utsläpp. Så länge vi kör med fossila bränslen så kommer vi att ha höga växthusgasutsläpp. Januariavtalet anger att från 2030 kommer det inte längre vara tillåtet att sälja nya bensin- och dieseldrivna bilar. Som framgår av januariavtalet ska en utredning tillsättas i år och ny lagstiftning beslutas under mandatperioden. Av januariavtalet framgår vidare en rad målsättningar och satsningar som regeringen ska genomföra på transportområdet och som syftar till att transporter ska bli fossilfria. Fossilfri laddning och tankning ska möjliggöras genom att infrastrukturen byggs ut. Det ska investeras i produktion och distribution av biogas. Och ett årtal ska utredas för när fossila bränslen helt ska vara utfasade. Jag noterar att utsläppsökningen under 2018 till stor del berodde på ökade utsläpp från tunga fordon. Det är därför glädjande att det nu fattats beslut i EU om som etablerar utsläppskrav för tunga fordon på ett liknande sätt som man gjort för personbilar sedan tidigare. Sverige var drivande för hög ambition och hade velat ha skarpare krav. Den översyn som ska genomföras 2022 blir viktig för att se hur systemet kan bidra till ytterligare utsläppsminskningar. Herr talman! Samtidigt som vi har beslutat om kraftfulla åtgärder både när det gäller bränsle och fordon är det tydligt att vi måste jobba mer för att åstadkomma ett transporteffektivt samhälle. För att nå målen behöver vi se över hur tillgänglighet kan säkerställas samtidigt som utsläppen minskar. Överflyttning från vägtrafik till andra trafikslag behövs, liksom samordning och effektivisering av godstransporter.
Det finns sammanfattningsvis en stark politisk vilja och ett välutvecklat analysunderlag från våra myndigheter och numera även Klimatpolitiska rådet för att ta frågan om minskade utsläpp i transportsektorn vidare. Och den här regeringen prioriterar detta högt. Tack, herr talman. Tack. Ordet går nu till Jens Holm, Vänsterpartiet, en av de två interpellanterna. Herr talman, jag vill tacka miljö- och klimatminister Isabella Lövin för svaret på min interpellation. Jag vill också tacka Jessica Rosencrantz, Moderaterna, som också har lyft den här frågan om de ökade utsläppen från vägtrafiken i en interpellation. Och det här är ju synnerligen oroande när utsläppen från den här sektorn har ökat med hela 76 000 ton under det föregående året. Utsläppen från lastbilstransporterna har ökat med 3% under 2018. Och det här är ju i en tid då vi har ett klimatpolitiskt ramverk på plats och vi har en regering som vill bli världens första fossilfria välfärdsland. Alltså att vi har egentligen en mängd styrmedel och åtgärder på plats. Men de tycks inte räcka till på långa vägar. Och vi har ett klimatmål som säger att utsläppen från transportsektorn ska ner med 70% till 2030. Och vi kommer inte på långa vägar att nå det målet med de åtgärder och beslut som finns nu. Och det konstateras ju också senast i en granskning från det klimatpolitiska rådet som ministern nämnde. Och även Naturvårdsverket har tagit upp det i sitt underlag som de har sänt in till regeringen. Och jag noterar att ministern tar upp en mängd områden där åtgärder behövs. Men det låter lite som att vi får vänta på en handlingsplan till hösten ifrån regeringen innan vi får höra några konkreta nya åtgärder. Det, herr talman, tycker jag inte riktigt håller, utan det är ju här och nu som det måste presenteras nya kraftfulla åtgärder för att minska utsläppen ifrån transportsektorn. Ett sånt viktigt område som det klimatpolitiska rådet tar upp och som jag skulle vilja höra ministerns åsikt om, det är att när vi från riksdag och regering gör infrastrukturplanering, alltså då vi planerar för framtida infrastruktur, så konstaterar både klimatpolitiska rådet och Naturvårdsverket att klimatmålen är inte integrerade i den här infrastrukturplaneringen. Och det märker vi till exempel i regeringens förslag om att bygga en ny motorväg här i Stockholmsområdet. Den kallas för Tvärförbindelse Södertörn. Kommer att kosta över 10 miljarder kronor. Och Naturvårdsverket konstaterar klart och tydligt att den här motorvägen kommer att leda till ökade utsläpp. Herr talman, jag vill fråga ministern, hur kan man 2019 planera för ökade utsläpp från vägtrafik genom att bygga nya motorvägar i Stockholmsområdet när vi har en klimatlag och ett klimatpolitiskt ramverk och när vår expertmyndighet säger att vi inte kan göra det? Det skulle jag vilja ha svar på. Jag skulle också vilja veta, eftersom ministern nämner reduktionsplikten, vad händer med reduktionsplikten, alltså den obligatoriska inblandningen av biodrivmedel efter 2020? Det är bra att vi har nedsättning av skatt på biogas och andra förnybara drivmedel, men det räcker ju också bara fram till nästa år. Vad händer efter 2020 med det? Och tar ni strid i Bryssel för att vi ska kunna fortsätta att ha det? Blir det en vägslitageavgift på tunga transporter med lastbilar så att det blir dyrare att transportera på det sättet så vi kan flytta över transporterna till järnvägen? När kommer en sån avgift? Ja, det finns många frågor, herr talman, jag vill ha svar på. Tack. Tack så mycket. Nästa interpellant är Jessica Rosencrantz, Moderaterna. Som har ordet, varsågod.
Tack herr talman och tack statsrådet för svaret. Det finns ju ett brett stöd i Sveriges riksdag bakom våra klimatmål och det är därför det är så oroväckande att vi nu ser att utsläppen från vägtrafiken ökade under 2018 och att vi därmed kommer längre ifrån att nå våra gemensamma mål. Det här bekräftar också tidigare statistik från SCB som visar att utsläppen har ökat eller stått stilla de senaste 2 åren. Det är tydligt att S och MPs miljöpolitik inte har gett resultat. Istället för att ta ett helhetsgrepp om frågorna har ju den rödgröna klimatpolitiken präglats av spretig symbolpolitik. Där 7 av 8 av regeringens åtgärder har kritiserats av myndigheter för bristande effektivitet. Och tyvärr får jag säga så är det inte helt förvånande att det här inte har gett resultat. Omställningen av våra transporter bygger ju framförallt på 2 ben. En ökad inblandning av biodrivmedel, inte minst för de bilar som redan rullar på våra vägar, och en ökad elektrifiering. Inte minst det senare har jag hört statsrådet prata sig varm om många gånger. Och jag efterfrågade åtgärder från regeringens sida, men svaret gapade tyvärr tomt. Istället avskaffar regeringen den satsning på laddstolpar längs med våra vägar som ingick i M- och KD-budgeten. Men inte minst hade jag önskat en tydligare färdplan mot elektrifiering om det nu är lösningen på transportsektorns problem. En färsk Sweco-rapport slår ju nämligen fast att elbehovet kommer att öka med nära 30% fram till år 2045 om industrins och transportsektorns färdplaner mot fossilfrihet ska förverkligas. Det vill säga, ska vi lyckas elektrifiera våra transporter kommer vi att behöva mycket mer el och energi än idag. Istället för en lösning på hur vi kan få mer el och energi till transportsektorn ser vi hur Miljöpartiet gör vad man kan för att fasa ut kärnkraften som står för 40% av vår energiproduktion idag med målet om 100% förnybart 2040. Moderaterna vill ha mer av förnybar energi, men det är ju uppenbart att vi kommer behöva både förnybart och kärnkraft om vi ska lyckas elektrifiera våra transporter på riktigt. Och därför undrar jag, herr talman och statsrådet, om regeringen har en plan för elektrifieringen av transportsektorn. Har regeringen gjort någon analys av hur våra energipolitiska eller regeringens energipolitiska mål jackar in i ambitionen om att elektrifiera våra transporter på riktigt? Har regeringen gjort en analys av huruvida sol- och vindkraft ensamt kommer att kunna ersätta de 40% av energiproduktionen som kärnkraften står för idag plus de ytterligare 30-procentiga ökningarna av energiproduktionen som krävs för att nå fossilfrihet? Finns det, herr talman, en analys bakom elektrifieringen av transportsektorn? Och vilken är regeringens strategi för att lyckas? Tack, miljö- och klimatminister Isabella Lövin. Tack herr talman och tack båda ledamöterna för en viktig debatt. Ja, när regeringen tillträdde 2014 då gapade skrivbordslådorna på både energi- och infrastruktursidan och miljösidan helt tomma när det handlar om grundläggande reformer för att få ner utsläppen. Under förra mandatperioden så tog vi det här målet om att minska utsläppen i transportsektorn till 70% genom miljömålsberedningen. Vi tog också klimatlagen. Vi tillsatte också det klimatpolitiska rådet som nu har kommit med sin första rapport. Vi genomdrev och lyckades få igenom i Bryssel reduktionsplikten för bränslesektorn, så kallade bränslebytet, där vi tvingar in nu förnybart i bensin- och dieseltankarna. Vi genomdrev också en reform, bonus-malus för nya bilar, där vi väsentligt skärper kraven för det som är bonusbilar och höjer skatten på de bilar som släpper ut. Det här är reformer som har tagit lång tid att få igenom Sveriges riksdag. Och om jag särskilt vänder mig till Jessica Rosencrantz så var det ju uppenbart att hade vi börjat med en omställning av transportsektorn för länge sedan när ni satt i regering, då hade det inte varit så bråttom att få ner utsläppen som det är nu. Det fanns inga reformer på plats. Det fanns inte ens mål om hur vi skulle vart vi var tvungna att vara på väg. Och det har vi varit tvungna att jobba med under förra mandatperioden. Nu kan man dela upp hur vi ska få ner utsläppen i princip i 3 sektorer. En handlar om att vi måste öka inblandningen av förnybart i bensin och diesel. Där har vi en lag på plats nu, bränslebytet.
Och för att svara på Jens Holm, vad kommer att hända med det? Ja, i januariavtalet så har vi slagit fast att ambitionen i reduktionsplikten eller bränslebytet ska öka. Och det ska vi redan slå fast nu under 2019. Nu finns det en indikativ målnivå om att minska utsläppen med 40% inom bensin och diesel till 2030. Och då får vi se om vi kommer att behöva öka den nivån och framförallt öka inblandningsnivån. Naturvårdsverket och Trafikverket har ju båda slagit fast att med de åtgärder som vi redan har på plats, de styrmedel som vi redan har på plats, ja, då kommer vi att ungefär klara det här målet med minus 70% till hälften. Så att vi är inte helt utan styrmedel, tvärtom. Det är bara det att de här styrmedel som vi har infört tar tid innan de börjar ge verkan. Vi har ett utsläppsgap på mellan 6 och 7 miljoner ton för att nå målet till 2030. Och jag ser att det målet är helt möjligt att nå. Dels genom ökad inblandning av förnybart i bensin och diesel, dels genom ökad elektrifiering och för det tredje genom transporteffektivisering. Och här säger Trafikverket att biltrafiken kan minska med mellan 27 och 40% till 2030 utan minskad tillgänglighet, bara vi har mer transporteffektiva lösningar. Och vi är inne i ett paradigmskifte, både när det gäller teknologi och när det gäller energiförsörjning. Och Jessica Rosencrantz oro kring elförsörjningen, jag delar inte den oron. Vi står inne för ett paradigmskifte där vi ser hur förnybart exploderar. Och där också människor kan producera sin egen el, inte minst till transportsektorn, till bilsektorn. Och där överföring, smarta elnät och smarta logistiklösningar, inte minst med automatisering, kommer att bidra till effektiviseringen. Tack. Tack. Jens Holm, Vänsterpartiet. Herr talman, det är precis som ministern säger att ny teknik, det räcker inte, utan vi behöver bygga ett transporteffektivt samhälle. Vi behöver i grunden skapa ett samhälle där kollektivtrafik, där gång, cykel har företräde framför bilism exempelvis. Och det var därför jag ställde frågan om infrastrukturplaneringen som ministern inte svarar på, men ministern får gärna svara på det. Hur kommer det sig att vi 2019 med klimatlag och när vi egentligen vet allting, att regeringen fortfarande planerar för nya motorvägar? Trots att Naturvårdsverket, Klimatpolitiska rådet kritiserar att vi i den här infrastrukturplaneringen inte tar med de klimatpolitiska målen. Och en väldigt rak fråga i det sammanhanget. Anser ministern att det är förenligt med klimatmålen att bygga tvärförbindelse Södertörn här i Stockholm för 10 miljarder kronor som kommer att öka vägtrafiken och därmed utsläppen? Och kopplat till hur vi bygger transporteffektivt samhälle så finns ju frågan om kollektivtrafiken. Och jag tycker ibland att den glöms bort. Det är visserligen en regional och lokal fråga, men självklart så kan vi från riksdag och regering underlätta för ökat kollektivt resande. Det är oroväckande, anser jag, att priset att resa kollektivt har ökat mer än dubbelt så mycket jämfört med andra prisökningar i samhället. Kan vi här göra det billigare och smidigare att resa kollektivt, Isabella Lövin? Jag välkomnar det som ministern svarar på våra interpellationer. Isabella Lövin sa att det ska investeras i produktion och distribution av biogas.
Det är väldigt bra att främja biogasen. Bra att ministern säger att det ska investeras i produktion, men vem är det som ska investera i produktion av biogas? Och framförallt, hur ska vi främja den produktionen? Herr talman, jag tror att en sån storskalig produktion av biogas kan inte göras på annat sätt än att vi går in med statliga subventioner för att få igång en sån produktion. Sen kan den nog stå på egna ben efter ett antal år. Tycker ministern att det vore bra med någon form av investeringsstöd för att få igång storskalig produktion av hållbar biogas? Och sen, herr talman, så vill jag också, när man tittar på svaren från ministern, så är det egentligen allting är det som står i det så kallade januariavtalet, alltså överenskommelsen med Centerpartiet och Liberalerna. Och då måste jag fråga ministern, finns det några konkreta förslag för att minska utsläppen från transportsektorn som ministern har som ligger utanför januariavtalet? För jag tror inte att januariavtalet räcker till. Kan ministern ge några konkreta exempel på åtgärder som ligger utanför samarbetet med Centerpartiet och Liberalerna? För det behövs verkligen. Tack. Tack. Jessica Rosenkrantz, Moderaterna. Tack, herr talman, och tack statsrådet. Jag noterar att statsrådet gärna pekar finger åt tidigare regeringar, och det där blir ju en ganska beklaglig debatt i slutändan där alla kan skylla ifrån sig på alla historiskt. Jag kan ju konstatera att den FFF-utredning om fossilfrihet på väg togs fram under alliansregeringen och som var kanske det viktigaste av startskotten för att få igång ett riktigt arbete vad gäller utsläppen från transportsektorn. Men ännu mer bekymrande kan jag ju konstatera att statsrådet alltså då inte delar min oro kring energiförsörjningen i Sverige. Detta är en tid då vi får varningar från alla håll och kanter, från industrin, från städer och orter runt om i Sverige som tackar nej till företagsetableringar, som inte kan bygga ut laddstolpar i Mälardalen för att elen inte räcker till. Och i det läget så delar inte statsrådet min oro kring energiförsörjningen. Det finns en bred samstämmighet om att det är elektrifieringen som är en stor del, för att inte säga den största delen av lösningen, för att transportsektorn ska bli fossilfri. Att man i det läget inte kan bygga ut laddstolpar eller på andra sätt se till att få på plats ny teknik för elektrifierade transporter är bekymmersamt. När till och med FN:s klimatpanel i sina huvudscenarier beskriver att en kraftigt ökad kärnkraft inkluderas för att nå våra klimatmål i världen, så ser vi att den här regeringen och med Miljöpartiet i spetsen går i motsatt riktning och snarare vill montera ner de 40% som kärnkraften står för i Sverige. Samtidigt som vi ser att energin kommer behöva öka med 30% utifrån dagens nivåer för att lyckas elektrifiera industri och transporter. Jag noterar att statsrådet svarar att hon inte delar min oro kring energiförsörjningen, och då blir ju såklart min fråga om det är regeringens bedömning att energiförsörjningen inte är ett problem i Sverige idag. Och jag återupprepar frågan, har regeringen gjort någon analys? Har man någon färdplan för hur vi ska lyckas med att elektrifiera industri och transporter? Hur vi ska lyckas både ersätta dagens 40-procentiga kärnkraft men också öka energiproduktionen med 30%? Finns det en analys bakom hur vi ska kunna elektrifiera våra vägtransporter, eller är det ett önsketänkande från regeringens sida? Tack. Miljö- och klimatministern. Ja, tack så mycket, herr talman. Nu börjar frågeställarna också glida över på hela Sveriges energiförsörjning. Jag trodde vi talade om transportsektorn. Men det är klart att vi har en utmaning, framförallt när det handlar om kraftnätet och distribution. Och där behöver vi bygga ut mer överföringskapacitet i landet så att vi ska klara ett förnybart energisystem. Men Moderaterna, så vitt jag vet, står fortfarande bakom energiöverenskommelsen där vi har ett mål om 100% förnybart till 2040. Och tills annat meddelas så är det det som riksdagen står bakom.
Och det har ju också möjliggjort nu att exempelvis vindkraften byggs ut i Sverige, kommer att stå för 25% av Sveriges elförsörjning inom 4 år. Och om vi inte drar undan incitamenten för vindkraften, beräknar de att kunna stå för 50% av Sveriges elförsörjning till 2040 just. Vi har 40% förnybar vattenkraft. Och det är inte så att vi förbjuder ny kärnkraft i energiöverenskommelsen. Det tror jag Jessica Rosencrantz vet. Vad vi säger är att vi inte ska gå in med stora, enormt stora subventioner till att bygga ny kärnkraft. Nedläggningen av Ringhals 1 och 2 beror på att de är föråldrade och de är osäkra. Att då uppdatera de här reaktorerna skulle kosta mellan 1 till 1,5 miljard per reaktor. Och Sverige har idag ett energiöverskott. Vi är nettoexportörer utav el. Och det är därför jag säger att jag inte oroar för Sveriges energiförsörjning. Inte i närtid. Men vi behöver ha stabila förutsättningar för våra kraftbolag och för energisektorn. Och det kan vi göra genom politiken. Och vad energiöverenskommelsen har gjort är att den har verkligen frisläppt enormt stor investeringsvilja hos kraftindustrin, och där man vet att det finns en stabil förutsättning för de investeringar som behöver göras här och nu. Om vi nu gör allting väldigt osäkert, ja, då kanske vi bromsar upp de investeringarna, och sen kommer skattebetalarna att behöva gå in med mångmiljardbelopp för att investera i osäker kärnkraft som förmodligen inte kommer att kunna vara färdigbyggd om vi börjar ta ett sådant beslut på flera decennier. Det är erfarenheten från Finland, det är erfarenheten från Storbritannien. Så jag tycker det här leder väldigt, väldigt fel, Jessica Rosencrantz säger. Jag delar otåligheten från Jens Holm. Jag är också väldigt glad över att siffror idag visar att exempelvis flygtrafiken eller flygresandet i Sverige har gått ner med nästan 5% första kvartalet. Och det visar också på hur viktigt det är med beteendeförändringar och att vi lyfter upp problematiken på bordet. Och jag är övertygad om de preliminära siffrorna för ökning i godstrafiken under förra året. Där måste godsköparna, alltså transportköparna, ta ett större ansvar. Och vi måste också lyfta upp att det här är ett problem. Och att de som köper transporter, de måste också vara villiga att betala något mer för att transporterna ska gå på järnväg och inte på tunga långtradare. Vägslitageavgift, ja, det står i januariavtalet att vi ska ha en miljöstyrande avgift eller skatt som ersätter eurovinjetten. Och infrastrukturplaneringen, ja, vi är också överens om att vi behöver se över all relevant lagstiftning så att den också är kompatibel, går hand i hand med klimatlagen. Vi kan inte styra åt olika håll, då kommer vi inte komma fram. Och därför är det viktigt att vi tittar på alla beslut, men också vill påpeka det att infrastrukturramen har ju historiskt höga investeringar i just kollektivtrafik och järnväg. Tack så mycket. Och som statsrådet noterade så handlar ju debatten om utsläpp från vägtrafiken. Ordet går nu till Jens Holm, Vänsterpartiet. Herr talman, tack för det påpekandet. Kärnkraftsdebatt kan vi ta någon annan gång, för det är så otroligt viktigt att fokusera på minskade utsläpp från vägtrafiken, och det är oroväckande när de ökade förra året. Jag tackar för svaret från ministern angående infrastrukturplaneringen. Jag tolkar det som att det finns möjligheter att stoppa ett projekt som Tvärförbindelse Södertörn ifall att det visar sig att det här spräcker de klimatmål som vi har. Och jag hoppas också på en framtida infrastrukturplan med investeringar som helt och hållet har integrerat våra klimatmål. Jag hoppas också på ett tydligare styrsystem för kollektivtrafiken så att vi kan göra kollektivtrafiken billigare och mer tillgänglig för människor så att vi kan resa mer kollektivt. Frågan om förnybara biodrivmedel, hur vi ska kunna producera dem, och i synnerhet biogasen, där har jag fortfarande inte fått svar. Men jag hoppas på någon form av produktionsstöd från centralt håll.
så att vi kan bygga upp en sån inhemsk marknad för biogas. Och i ljus av det så är det också viktigt att regeringen och ministern i synnerhet tar strid i Bryssel för att vi ska kunna ha fortsatt skattenedsättning på förnybara biodrivmedel. Det har vi inte fått något svar på än så länge, men ministern har ju fortfarande chansen att svara på det. Och överlag så tycker jag att det här har varit en delvis klargörande debatt. Jag tycker att den här debatten visar att vi måste fortsätta att trycka på regeringen för att vi ska ha mer åtgärder för att minska utsläppen ifrån transportsektorn. Det som står i januariöverenskommelsen räcker inte på långa vägar, utan vi behöver mer åtgärder för att minska de här utsläppen. Jag hoppas på det i framtiden. Tack, herr talman. Tack, Jessica Rosencrantz, Moderaterna. Tack, herr talman. Avslutningsvis kan jag säga att jag blir bekymrad när vi kommer längre ifrån att nå våra klimatmål för varje år som går. Vi ser med regeringens vårändringsbudget nu att vi återgår till en spretig symbolpolitik där 7 av 8 av åtgärderna från regeringens sida tidigare, som sagt, har kritiserats av expertmyndigheterna för bristande effektivitet. Vi ser att det regeringen satsar kanske mest pengar på, klimatklivet, har dömts ut av Riksrevisionen för att inte vara en del av en kostnadseffektiv styrmedelskombination för att nå det svenska klimatmålet till 2030. Det är ganska starka ord från Riksrevisionens sida. Samtidigt som vi ser den här återgången till en spretig symbolpolitik som för oss längre från våra klimatmål, så kan jag konstatera efter dagens debatt att det trots allt saknas ett helhetsperspektiv kring hur vi ska nå både ökad biodrivmedelsanvändning, om jag återvänder till Jens Holms många frågor, men inte minst hur vi ska kunna uppnå en elektrifiering av transportsektorn. Regeringen avskaffar den satsning på laddstolpar som Moderaterna och Kristdemokraterna har med i vår budget längs med Sveriges vägar. Samtidigt så tar man inte riktigt oron på allvar från de många delar av landet som rapporterar att man inte kan bygga ut laddstolpar på sina håll på grund av elbrist i systemet idag. Och i det längre perspektivet saknas en analys av hur vi kan på riktigt säkerställa att det finns tillräckligt mycket el och energi för att år 2030 ha helt elektrifierade eller delvis transporter. Så det är väl ett medskick till regeringen att ta den här frågan på större allvar än vad jag upplever att man gör idag, och att gärna återkomma till riksdagen med en samlad plan och strategi för hur vi på riktigt kan elektrifiera vår transportsektor om vi ska vända på utvecklingen som den ser ut idag och faktiskt komma närmare klimatmålen och inte längre ifrån dem. Tack. Tack. Slutanförande, klimat- och miljöminister Isabella Lövin. Ja, tack herr talman. Vi har som sagt var 3 delar i att få ner utsläppen från transportsektorn. Och vi har en plan för hur vi ska få ner utsläppen med 70%. Vi är halvvägs där med de styrmedel som vi har idag. Vi behöver öka ambitionen både i reduktionsplikten, och det är regeringen på väg att se över. Vi behöver fortsätta att bygga ut laddinfrastrukturen i hela landet och också effektivisera bonus-malus-systemet och se till så att vi får över mer transporter på kollektivtrafik genom det tredje benet som är effektivisering. Och jag tror med gemensamma ansträngningar, om vi arbetar mot det hållet, så kommer vi att komma dit. Det kommer att vara tufft. Vi har börjat alldeles för sent. Men under förra mandatperioden så har vi lagt grunden till reformer som gör att vi på alla 3 benen kommer att kunna minska utsläppen. Stadsmiljöavtalen kommer nu också inkludera godstransporter inom städerna. Vi har en miljökompensation för de som flyttar över gods från långtradare till järnväg för att göra det mer attraktivt. Vi har en samordnare, nationell samordnare, som ska tillsättas för att se till att få mer smarta intermodala sätt att flytta över gods från vägar till sjöfart och järnväg.
Vi har en strategi för hur vi ska nå dit, men jag och infrastrukturministern kommer att sätta oss ner med alla aktörer för att se hur vi kan få ännu större fart i det här omställningsarbetet. Jag noterar att åkeribranschen i förra veckan lanserade Fair Transport som ett sätt att också kunna köpa bättre miljöupphandlingar i transporter. Det tror jag blir en väldigt viktig del. Och biogasen, ja, vi ger ju redan stöd till det genom Klimatklivet och det kommer vi fortsätta att göra. Tack. Därmed är debatten med anledning av interpellation 108 av Jens Holm, Vänsterpartiet, om ökade utsläpp i vägtrafiken samt om interpellation 120 av Jessica Rosenkrantz, Moderaterna, om utsläppen från trafiken.